om man tar en titt på er här. Du har ju ganska normala festivalbesökarskor. Och det har även du och du. Men om vi tittar här på Katty. Jag vet inte riktigt om det här är att rekommendera. Vad säger du själv? Jo, alltså jag kände så här att det var dags för lite party då. Så att, och nu när jag har släpat med mig de här pjucken. Jag har precis införskaffat dem på Uff för 50 kronor. Och jag är väldigt stolt över dem faktiskt. Jag tycker de är väldigt matching. Men jag har mina... Nu ska jag erkänna någonting för tv-tittarna. Jag har mina kängor med mig. Jag har mina kära Dr. Martens gula dock. Jag har dem med mig. Ja, hallå, jag heter Tusse och spelar trummor i Singer, som inte spelar här på festivalen, men jag har lyckats halka med Mindjive den här gången, som jag spelar Kongas med. Jag såg Iggy Pop igår och det var fan med bland det bästa jag någonsin har sett, tror jag.